hjärtligt välkomna till en ny vlogg. Jag vet att mitt hår ser väldigt galet ut och har gjort det de senaste vloggarna. Men jag ska hoppa in i duschen alldeles strax, så att det ska jag fixa om några sekunder. Idag är det den 11 augusti, klockan är 10:45. Jag har ätit frukost, kollat lite på Zumbos Just Dessert. Som är en typ, vad ska man säga, dessert-serie på Netflix. Jag älskar det. Jag ska hoppa in i duschen som jag sa. Och efter det så ska vi göra lite fix i lägenheten som jag har sett fram emot så länge. För det här paketet har stått hemma hos mig i typ en månad. Så jag ska sitta och snacka, hoppa in i duschen och så uppdaterar jag er om en liten stund. God morgon. Ah! Jag har fan ont här överallt, för fan. Så nu har jag haft mitt lilla dansmaraton som ni såg. Och Alex sitter här och dricker kaffe. Och planen är nu att vi ska fixa om alla dessa tavlorna som jag nämnde för ett, jag vet inte, ett bra jävla tag. Och ni kan ju få se ett klipp här näst där jag sitter och väljer ut alla ramar och alla tavlor. Det var ju väldigt, väldigt länge sedan. Alltså älskling, jag kommer inte kunna välja. Shit, det här är så mycket fint. Jag tror jag bara var 10 rum för att kunna sätta upp alla tavlor jag skulle vilja sätta upp. Hallå! Vi sitter här igen och kollar på posters. Detta är typ tredje dagen jag sitter och kollar och jag hittar bara mer och mer och mer och mer och mer. Och tanken är då att vi ska byta ut de här som ni ser här ovan. Men det är typ ett heltidsjobb. Det finns så jäkla mycket att välja mellan. Nu har vi kollat i en evighet. Han har mätt. Jag har hittat 4 av 6 tavlor. Vad har jag mätt? Du har mätt ramar. Det hör du ju. Så nu ska vi hitta några till. Vi ser här, vi börjar kolla på lite mindre. Och ja, det finns så jäkla mycket att välja på. Kom igen nu, vi ska välja ut 2 bilder till. Bilder? Men jag behöver din hjälp. En bild till, vad har vi? Så den här delen av vloggen är då i reklamsamarbete med Desenew. Och jag sitter med det här så mycket. Och Alex har faktiskt hjälpt mig att luta alla dessa tavlor. För det var faktiskt han som satt ihop den här tavelväggen. Och vi ska även få upp tavlor i köket, vi ska få upp tavlor i sovrummet. Så att vi får börja med att fixa dessa tavlorna här uppe. Så jag ska hämta paketet och så börjar vi sätta in i ramar. Tippa, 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 tipp. Så har vi det enorma paketet. Så jag tänkte göra en liten snabb haul på vad det är vi har beställt i ramar, i posters. Och sen får ni se när vi sätter in det och resultatet. Så vi har en styck svart 21x30 ram. En till 21x30 ram. En 30x40 svart ram. Vi har 2 stycken 50x70 guldramar. Och så har vi en 50x70 svart ram som ska vara här i vardagsrummet. Så vi ska bara byta ut några av ramarna som har blivit väldigt repade under flytten. Så ja, det var alla ramar. Så. Då står jag upp. Men sluta. Sätt dig ner nu. Här har vi en wet t-shirt post. Här har vi en blomma med någon cirkel, rosa, grönt. Sen har vi en poster till köket, kaffe. Och sen så har vi ännu en kaffe. Här har vi även till vardagsrummet. Palmblad med lite grönt, blått, grått. Och här har vi den största posten till vardagsrummet. Vilket är en svartvit tjej. Här har vi posten till sovrummet, en av dem. Vilket är en tågstation, nej vet inte, en tågbana. I bergen med lite clouds. Och här har vi den här. Vilket är också skog. Här har vi nästa planschen till vardagsrummet, vilket är champagneglas. Den var uppe här. Så, champagneglas. Och den sista planschen har vi här, vilket är en tillkjol med klackskor. Så det var alla planscher. Och nu börjar vi sätta in allting i respektive ramar. Och sen ska vi upp på väggen. Aj! Vad gör du? Är du rakt nu? Vilken ska vara var, vet du det?
Nej, jag får kolla lite. Så nu tänkte vi sätta igång och efter vi har gjort detta så ska ni få en rabattkod. Så vänta till slutet för att ni vill inte missa det. Som ni ser, tavelväggen är nere, alla nya posters är insatta. Så nu ska allt börja sätta sig igen. Men vi börjar med de största så att vi kollar ut om vi vill ha de som är 21x30 tror jag. Är du nöjd? Jag är nöjd om du är nöjd. Jag är nöjd. Är du nöjd? Jag är nöjd. Då är jag nöjd. Vilket tur. Happy wife, happy life. Yes. Jag är faktiskt hur nöjd som helst. Och som jag sa tidigare så har jag självklart en rabattkod som är Felicia10. Den här koden ger 10% extra rabatt på Desenius redan helgkampanj. Vilket ger 25% rabatt från början. Så ni får extra rabatt på den rabatten. Koden gäller dock inte på ramar, handpicked och personal posters. Som allt annat förutom det får ni de extra 10% rabatten på. Och här har ni postersarna som ska sättas upp i köket. Vi har 2 kaffeposters vilket passar utmärkt. Här står en av guldramarna till sovrummet. Alex börjar hålla på med en här. Och här står posterna som ska upp ovanför sängen. Men dessvärre har jag ingen mer betongspik hemma. Så jag måste handla det efter jag varit och fixat mina nails. De ramarna får vi dock sätta upp efter jag varit och fixat mina naglar. Som jag nämnde så har jag ingen betongspik kvar. För vi använder allt när vi fixade den där tavelväggen förra gången. Jag och Alex åker ju till Grekland om mindre än en vecka. Så jag ska fixa new nails. Jag tänker att jag kör på en typ av perlemor. Vit skimrig färg som jag tror passar till det mesta som typ blir lite så härligt prinsessigt skimrigt och fint. Klockan är nu 13:30 och det är dags att cykla mot min nageltid som är om en kvart. Så att nu cyklar vi och så ses vi hos CEO. Klockan är 2:50 och naglarna är... Måste börja blåsa nu, varför? Jag vet inte om ni hör någonting, det blåser rätt mycket. Naglarna är klara i alla fall, ni får se dem sen. Vi ska åka och köpa spik nu till tavlorna. Alltså shit vad det blåser. Vi ska åka och köpa spik och så får se ni naglarna när jag kommer hem och där det inte blåser. Hej älskling. Hej. Vad har du gjort medan jag var borta? Chillat lite. Jag har inte satt upp tavlor. Jo, det är så här. Fint. Ska du sätta upp resten nu? Ja. När jag spik. Ja. Klockan är 24 och jag är hemma. Alltså det är så fint väder ute. Det har blivit så jävla varmt nu igen. Jag klarar inte. Och här har ni en bättre bild på naglarna. Det är en sån perlemor, vit, rosa, guldig glitter på. Alltså så jävla snyggt. Kommer bli skitnice att ha i Grekland. Nu ska vi sätta upp resten av tavlorna. Och här har vi de 2 som ska sitta ovanför sängen. Och alltså jag tycker de är så jävla snygga. Jag tycker nästan det typ passar att ha dem bredvid varandra. För det ser ut som att det ska fortsätta. Att det är en lång bild som är delad. Så fint det kommer bli. Här är 1,60. 1,60? Ja. Hur högt ska de vara? Nej, inte så högt väl. Ja, men du får stå och kolla. Ja. Jag ser inte härifrån. Det här är snyggt. Är inte högre? Nej, jag tycker inte det. Vad gör du? Vad fan tar du tag i din väg? Jag skulle ta tillbaka det.
BRB, vi måste bara lösa detta. Så efter lite om och med dessa jäkla betongspikar så sitter nu tavlorna uppe. Så saken är den, mina kära vänner, att ni vet ju att jag är ute efter en hund. Och som jag berättade i en blogg så hade jag ansökt om att adoptera en vovve som dessvärre inte blev min. Och den där jag kan säga var att jag fick ett väldigt otrevligt bemötande tillbaka på den annonsen av... Ja, av den personen som skötte just den hunden. Och jag vet inte, det var jättetråkigt på mötan i alla fall. Och jag och min kille, eller främst jag, har suttit och kollat. Och jag har kollat varje dag. Jag har kollat olika organisationer. Jag har kollat Blocket, privatpersoner. Och jag hittade en kvinna som vars tik, vars hund jag har fått valpar. Så jag och Alex ska åka och kolla på valparna ikväll. Jag tror dock inte jag kan filma dem. Kanske något enstaka via mobilen. Men så får jag ju lägga in det. Men vi ska åka och kolla på dem. Och det är en timme bort. Så att vi ska dricka upp kaffet. För jag fick precis samtal om att vi kunde komma nu ikväll. Och eftersom det är en timme bort så måste vi åka så fort som möjligt. För klockan är snart 5. Så jag vill mest bara informera att vi ska åka och kolla på en vovve. Och det är en blandras av en chitsu, Pekinges och chihuahua. Så det är en väldigt, väldigt blandning. Och Bella, Alex hund, är en blandning av en papillon och chitsu. Och jag har blivit helt förälskad i chitsu-rasen. Så det är typ alla hundar jag kollar på är chitsu eller chitsu-blandningar. Så jag vill mest uppdatera att jag ska gå skylla på vovve. Och förhoppningsvis så blir jag förälskad i en av dem. Förhoppningsvis inte alla, för att jag har inte plats för 6 valpar i den här lilla lägenheten. Jag bytte lite snabbt om för att se ut som en så älskvärd person som jag bara kan. Nej, men jag tog en t-shirt från Monki. Väldigt, väldigt skön. Lite oversized med drop shoulder och längre arm. En, vad heter detta här? Jag kommer inte ihåg vad det heter. Men den här kjolen är också från Monki. Men det är nog speciellt, det heter något speciellt, men jag kommer tyvärr inte ihåg det. Örhänge, chikell, halsband. Oklart, chikell, kan vara. Så nu ska vi sätta oss i bilen, klockan är 5. Och så ska vi åka dit valparna är. Och så håll tummarna för att det är någon som faller oss två till hjärtat. Då åker vi mot Åstorp. Här har du Lisa. Vi kom inte så långt förrän herren i bilen ville ha korv. Några få minuter, 2 minuter framme till, eller på stället där vi ska kolla på valparna. Så vi får hålla tummarna för mig. Jag vet inte om jag kommer kunna filma något där inne. I alla fall inte med kameran. Jag kommer i alla fall filma lite med min bil. Så att jag tycker att vi snackar mer efteråt. Och så hoppas vi att det blir bra. Bedårande. Men jättegos, ja, men det börjar bli lite jobbigt att ha dem i samma rum när man sover. Ja, och med resten av klanen. Ja. Han är så fin. Han är jättefin. Hej Emma. Åh, jag dör. Jag kommer till himlen, älskling. Det lilla är ju knappt nappen. Han har lite vitt här på ringen. Men han har inget vitt. De är små björnar. Hej! Hej Hedvig, hej Hedvig, Hedda. Hej.
vaknar du älskling? Ja du, då har vi barn. Då har vi barn. Jag bestämde mig för en liten pojke. Han har inget namn och vi får han, eller jag får han om 3 veckor. Så jag har hund nu. Det har du. Han var jättesöt. Ja, det var han. Och han var på mig hela tiden. Ända från början så var han vid min fot. Och skulle slicka och skulle bita och skulle på mina ben. Och... Men ni såg ju, hon hade 15 hundar. Och sen hade hon hundar som hade fått valpar. Och sen var det en mormor till den mamman som hade fått valpar. Och en gammel mom. Alltså så mycket hundar. Nu har jag en hund. Där är han. Kolla, jag vet inte om ni ser vad, där är han. Nu ska vi be oss hem. Äta. Alltså jag är överlycklig. Men alltså jag känner att detta här är det mest perfekta tillfället för mig att skaffa en hund. Eftersom jag har den tiden jag har. Ja, ska vi be oss? Ja men just det. Jag är jätteglad. Klockan är 8:30 och denna flottiga påse ska nu tryckas i. Fy fan vad gott. Mm. Så satansgott. Och jag kollar på Zumbos Just Dessert på Netflix. Klockan är nu mycket senare, så mycket som 10. Jag blev helt slut efter att ha ätit en bojan. Jag la mig på soffan och jag har legat här sedan dess. Det enda jag har gjort är att jag har börjat en lista med hundnamn. Och jag har hittat några namn som jag tycker om. Alex tycker om Dexter. Jag tycker om Dobby. Jag gillar Spike. Jag gillar Skip. Jag gillar Pongo. Nicke. Ralf. Så tycker jag om Scrappy också. Men det var för att jag tänker på Scrappy-Doo, Scooby-Doo. Och jag tänkte bara så, jag blev så himla rörd när jag ser den här bilden. Men alltså, han är ju så söt. Jag blev så... Det har tillkommit några namn här nu. Ja, Zack, Simba, Viggo, Uno och Troy. Torsten. Torsten. Nej, det vet jag en som heter. Sting. Sigge. Steve. Sigge. Stampe. Nej, en kanin. Spencer. Spike. Sputnik. Sputnik. Tänker bara på vänner. Sonny, kom in nu! Klockan är nu så mycket som 00:25 och det är verkligen dags att gå och lägga sig. Det har varit en händelserik, livsavgörande, livsändrande dag och vlogg. Och jag är så jävla exalterad för den 30 augusti. För min val. Jag visade ju nästan allting från decennium. Tavlorna här uppe. Tavlorna i vardagsrummet. Den jag inte visade var tavlorna i köket. Oj, det kom en jordbävning. Men glöm inte att använda min kod Felicia10 som är 10% extra rabatt. På decennium redan helkampanj, vilket är 25% rabatt. Glöm inte att ge den här videon en stor tumme upp om ni är exalterade för min valp och valpvloggar och fler vloggar. Greklandvloggar, alltså det kommer så mycket vloggar. Så vill ni inte missa det, prenumerera på min kanal där nere. Tack så jättemycket för att ni har kollat idag. Vill du säga godnatt älskling? Puss på er, vi ses snart igen. Hejdå! Hejdå!